God morgon allesammans och varmt välkomna till Mitt kök bakar. Snart är det ju semmeldagen och semlan, det är ju någonting heligt i Sverige. Det tävlas om det och vem gör den bästa semlan? Jo, det är nämligen jag här på Mitt kök. Och för att få den bästa semlan så behöver man en bra och saftig bulle. Så det är det vi ska göra och sen en god mandelmassa. Vi ska börja med att värma på lite mjölk. Och nu värmer jag på mjölken till ungefär fingervarmt bara för att det är rätt så kallt. Sen så kommer jag köra det i maskin och krok tillsammans med lite jäst och en del av vetemjöl, så kallad fördeg. Så där, då har vi kört igång själva fördegen och den ska ju vila nu i ungefär 15 minuter, bara börja jäsa lite. Under tiden så kommer vi ta mandlar som är så här skalade och fina, lägga dem bara i en liten skål och så kommer vi koka lite vatten och hälla på här. Det här ska ligga i blöt, det kan ligga gärna över natten. Men i alla fall minst 15-20 minuter så att nöten hinner få i sig lite vätska. Och det får den när den ligger i varmvatten. Och så tillsätter vi lite salt då i den här fördegen och sen har vi också tillsatt lite äggvetemjöl och strösocker. Vi ska gå in med lite härlig malen kardemumma och sen rumstempererad smör. Rumstempererad smör ska det vara, inte smält. Smält smör gör att degen kräver mer mjöl för att vätskan ska sugas upp och på så sätt får man också en torr bulle. Så i med smöret här och sen så ska vi arbeta den här degen så att den blir så elastisk och fin. Man formar handen som en liten så här kupol och sen lägger den och så med ett litet lätt tryck liksom rundar så att degen blir rund och fin och att man får liksom en spänstig och spännig liten boll så där som gör att de inte flyter ut utan de håller ihop, blir runda och fina. Och sen när bullarna jäser ska vi göra själva mandelmassan och det är ju verkligen superenkelt. Det är hälften mandel, hälften socker. Nu när de har legat i blöt och blivit så här fuktiga och härliga så kommer vi få en jättegod mandelmassa. Bara kör ihop det i en maskin, sån här matberedare så att det går ihop och pulseras ihop. Och sen så kan man tillsätta lite vatten bara för att få ihop den. Sen är det klart. Nu har vi en fin mandelmassa och det ser man här genom att man kan arbeta ihop den så här och den känns väldigt, väldigt saftig och god. Så den här ska vi nu bara upp på plast här, rulla ihop det till en rulle och sen ha den i kylen. Och den här goda mandelmassan kommer vi sen blanda med en egen gjord vaniljkräm och receptet på vaniljkrämen hittar ni på mittkök.se. Sen ska vi grädda av bullarna och fylla med den här goda fyllningen, toppa med lite grädde, ett litet lock florsocker, sen är det bara äta. Underbart, nu är det inte långt kvar tills man får mumsa i sin semla. Nu ska bara egentligen bullarna få svalna helt och hållet så kommer jag använda mig av en sax och klippa som ett trekantigt lock så att man får en djup i semlan, djup och mycket fyllning, den här goda mandel- och vaniljfyllningen. Sen bara toppa med lite härlig lösvispad grädde och florsocker och sen är det bara att servera. Receptet på de bästa semlorna det hittar ni på mittkök.se. Imorgon så är Tom Sjöstedt här, missa inte det. Hej då!